YouTube. Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det har kommit en ny AR, Combat AR eller något liknande, som är typ som en vanlig AR, men den har världens rekyl. Och i den här videon så ska vi ta reda på hur bra, hur dålig är den, och dra jävligt sjuka plays på det här vapnet i alla fall. Så får vi komma fram till det slutet om vi tycker den är bra eller dålig. Gilla videon, prenumerera på din klockan, använd kevsen och support creator som vanligt, allt det där. Kolla in merchen, så kör vi rakt in i videon nu. All right, för vi drar igång videon så vill jag bara säga att jag har fått ett samarbete med Coca-Cola, vilket är min favoritdryck i hela världen. Och med dem här nu så kommer vi på lördag 23 oktober ha en sponsrad stream tillsammans med dem som kommer heta Coca-Cola Game Day eller Game Night. Där jag kommer köra viewer games hela dagen, spela med tittare, squadmatcher, massa annat kul, och det kommer bli riktigt ballt. Så skriv upp det datumet, kom in om ni vill spela, det kommer bli riktigt, riktigt kul. Men vi har också en giveaway nu på Instagram på Coca-Cola Zero Flak. Så kolla länken i beskrivningen eller gå in på min Instagram, gå med i inlägget. Och där ska man gilla inlägget och skriva om sitt senaste Real Magic Moment i ett dataspel. Det kan vara en riktigt sjuk match, en sjuk kill, eller träffat några sköna människor, eller någonting som har varit utöver det vanliga. Så att gå in på min Instagram, följ det som står på inlägget och skriv upp datumet 23 oktober. För då kommer jag vara live på Twitch, twitch.tv/kevster. Kommer streama hela lördagen nu, spela med tittare, ha massa gött snack och gött liv. Så ni kommer in dit och tittar, så kör vi in i videon. En under dig där. Ja, det är en under mig. Död. Nej, han är inte låg. Jag taggade han 16 typ såhär 4 död. Gånger. Ja. Det är någon i huset. Kom nu, logga. Sluta kryp runt för fan. Kan du ställa dig upp? Ja. Nej, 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 nej. Död. Snyggt. Han shakedownar. Död en till. Ett. Jag dör av eld nästan. Om du kommer till mig så får du chug. Nice. Kom till mig så får du chug. Jävlar, din tjej är en ej. Han snodde mig, det är min kill. Där uppe. Oh, nice. Han är klonkad, dinkad. Ja, jättecracked. Det verkar vara ensam den där. Det är fler här. Okej, nu. All right, jag har fan 6 kills med det nya sopvapnet alltså. Men det är ont i huvudet dock när man träffar huvudet. Men det har så hög recoil. Eller vad heter det när det åker upp? Är det recoil då? Ja. Engelska Mr. International loggan, vet du. Recoil. 30 vit. Jävla bottar, skjuter han inte mig. Jag har inte gjort något. Han har ett HP. Jämte dig. Ja. Ja, han är här. Död, yes! Jag ska bara köra det här vapnet hela gamet. Vi kävs där. Åh, okej där. 8 kills alltså. Undrar vad folk tycker. Jag tror det är 50-50 mellan vad folk tycker om detta vapnet. Alltså ni får kommentera vad ni tycker. De drar. Ja, granater. Skjut. Kommer. Oj. Det kommer en bil. Fan, de är crackade. 20. Oh my fucking god, jag är... Han bygger in sig. Nej. Han dör. Ska jag alltid dö? Han är lugn. Yes, han död. Inga soppor. Nu kommer det göra ont. Alltså jävla tolkits, let's go.
standard. Nej. Nej, han är nere. Vänta. Jag hade två. Oj, är det bara jag kvar nu? Han är bakom dig. Ja. Kom igen nu. Kan ni reboota mig och retail row eller? Vi ska se vad vi drar rebootar. Jag tror vi tar... Ja, det kan vi nog göra. Nice! Där, nu. Åh jävla. Det här är bara close. 22, han är crack. Han är crack. Nice jobbat. Han bygger in sig i den där jävla. Ja, min distans aim kommer inte undan. Loggan och jag gillar att bränna. Va? 1 HP. Jag vet. 1 HP. Jag tände upp. Nice. Nej, ingen fara. Nej. Gick direkt i kubben, men nu. Ja. Och han är guldig, sån! Där. Han tog. En i huset, kubben. Ja. Vad fan är sista då? Det är bara en person kvar! Vänta. Oh. Jävlar vad skott du satte, vi kör en till. Woo! Så, ja! Jag fattar ingenting först. All right, så! Du ser ju. Oj. Jag har 50 mats. Jag börjar det. Yes. Shit on din jävel. Det är så man blir shitad, okej? Okay? Jag hade inget hopp, ingenting alltså. Han hade fan inga mats heller. Han har fan inga mats heller, jag dödade. Såja. Där har vi det. Lite mer kills. Kommer ett jävla spöke. Nej, va? Enkelt, jag är aslåg. Kom igen nu, 16 bärs. Vad fan sitter de? Är det... det är jättemånga kvar ju. Nej, man måste köra alltså.
Nej, alltså spass. Jag borde stänga igen. Jag vet exakt vad jag ska göra där. Jag ska edita, stänga igen, låta han skjuta, sen ta över väggen, edita upp och döda han. Helvete. Tur att jag hade den alltså. Shit! Okej, okay, så. All right, så 2 kills i alla fall. Fan vad du kampar som mig. Han är så jävla ont. Han är så ont, hallå KV. Fan vad ont den gör. Vad svettig jag! Han på riktigt drog! Åh, snälla! Nej, hur fort skjuter de inte? Kille, skjuter fan jävla skit! Jag fattar inte. Gratis spärs. Ja, jag vet, men... Wow. Han har ingen match. Han har ingen match. Okej. Klia dig i näsan. Klia dig i näsan snabbt så kommer jag skjuta dig. Klia näsan. Klia dig i näsan sa jag till dig. Han kliar sig i näsan. Alltså han kom in och smällde han. Åh! Han tog all min loot! Hur fan ska jag döda han? Jag har 1 HP. Herregud alltså. Vad fan håller han på med? Alltså han sålde oss nu. Han sålde oss nu, fan håller på att dumma sig. Jävla idiot. Varför gjorde han så för? Jag ska kolla upp vad han nickar sen, det där var så jävla weird alltså. Det där var så jävla konstigt. Varför sitter han där i 27 minuter och softar? Och så dör han till och med.
Jävla vad loot det låg. Shish. Vad är det som händer? Vad är det som händer med den där looten? Skojar du eller? Vad som händer med den där looten? Sjukaste, den bara låg och väntade på mig. Nice. Okej, han är död. Okej. Stressigt. Det låg ju sån leverans där med grejer till mig. Alltså, riktig loot-leverans. Det bara låg där och väntade på mig. Sjuk. Har ni sett någon mer loot-leverans än det där, eller? Så, ja. Nu har vi bra grejer också. Nu ska vi skjuta folk med det här jävla supervapnet. Och vi ska dra. Ja. Fan, vad det jävla jobbigt det är, alltså. Vad fan tog hon vägen? Va? Va? Ah. Oh, yes! Så ja! Så ja! Men den där sjuken, vet du hur långt skott den där var, eller? Hur fan att jag fick han? Det är helt stört ju. Här ska vi se. Där sitter en. All right. Tre pers kvar. Kom igen nu, supervapen. Hade jag dött där hade jag blivit sur. Hade jag dött där hade jag blivit sur. Kom igen. Kom igen. Kom igen. 101. Vad fan gör jag nu? Ditt lilla asshole. Hur fan ska vi döda han då? Upp i luften och sen spraya han. Upp i luften, spray. Kom igen då. Nej! Ofta har sett!
Nej, jag skulle bara skjutit han, men ofta han sätter! Trappa, vägg, allting! Han kurvar hela kuljävlen! Han hade ett HP också! Ah, det var ändå bra matcher alltså! Jag tror det här är slutet för vi fick ett riktigt fett game och vi har dödat folk där och jag lallade ju mig i slutet alltså. Jag lallade mig, jag hade kunnat döda han och skjuta han, men jag ville skjuta upp han i luften alltså. YouTube! Jag vill att ni kommenterar vad ni tycker om det här vapnet. Jag behövde en till match och där en annan dag jag spelat in där så kommentera det! Gilla om ni har garvat och tyckte det var bra kills. Och allt det där som vanligt så ses vi.